I'll beg it off later. I'm gonna live like a bee woman. Perfectly simple. Som man lagt sig. Klick. Det var en gång ett land där barnen i Västra Karaby slapp gå och lägga sig på nyårsnatten. Och Nanna Lindlös far hade ett gevär hängande på väggen i kammaren. Jag fick lov att vara uppe till klockan 12. Och så sköt far först ut det gamla århundradet. Och sedan när klockan hade slagit 12. Så gick han ut och sköt ett skott till och sköt in det nya seklet. Och var jag 9 år. Ett nytt århundrade där man kunde göra sig påmind och synlig i 100 år och mer, långt efter det att de gamla marknadernas våffeljärn hade svalnat. Med kameran blir man sedd. Man överlever i en gest eller i ett leende. Här är de, de som blir sedda. En ledig dag för länge sedan, i närheten av en gungande karusell och en dvärg. I stan hade det blivit lite kärvare att vara gråsparv. På söndagar inte minst, när det inte är så många hästar ute på gatorna. Spårvagnarna ringer sig fram genom stan med uppklädda helgfirare. Fast när begravningsvagnen kommer rullande där borta så är det efter hästar. Söndagen är dagen då man får roa sig. Och biografmaskinisten har bara en kort stund för sig själv där uppe i förstad. Det här kunde vara vilken stad som helst. Men ska man vara noga är det Karlskrona.
Och hittar man ingen av det andra könet måste man bara ta sig en sväng om med exercisekamraten. För det är inte överallt de har så här fina dansbanor. Vi hade inga dansbanor på den tid. Men vi har vägskäl i by. En stor väg som gick in som gick så. Och sen där var stort öppning där. Sommar dansade vi alltid där. Och på vintern att vi dansade i någon logokan ibland eller så här. Men det var inga andra. Det var ingenting annat vi glansade i. Fritiden är en 1900-talsuppfinning. Svenska turistföreningen hade bildats 1885, men det tog några år innan alla damerna kom promenerande i dagsmejan upp för Åreskutan. Det är nu man börjar bygga utsiktstorn och ge resebeskrivningar och förslå nyfikna stadsbor till Tännforsen. Vi släder med kuskbock och fotsackarna hårt spända. Turistföreningarnas pionjärer dras till Jämtland och Lappland. Och efter lappmässan i Valbo kapell kan man ta sig en guidad tur ut i ödemarken. Med eller utan hemmagjord mygla. Äventyrliga kvinnor i ljusa blusar och män i väst och plommonstop. Civilklädda, som Pernilla kallar dem. Då vandrade de inte så mycket ensamt. Det var samer som var vägvisare åt dem. Tyckte du det var konstigt att se dem där? Jo, nu var det konstigt. Då var det inte så mycket folk här när man ser... Såg en civilklädd, då var man nästan rädd för dem. Samma land och samma år, fast lite mindre mygg och lite mer vatten. Skåne är först i landet med gemensamhetsbad och ett litet glädjeskutt kan man väl kosta på sig. Olympiska spel i Stockholm. En av småprinsarna uppe på kungliga läktaren är Sigvard Bernadotte, 4 år gammal. Maratonloppet går från stadion ut till Rotebro. En fotograf i plommonstop står och väntar på de 68 löparna. Det är söndag, så folk har ledigt och kan trängas längs spåret och heja fram det svenska hoppet, Sigge Jakobsson. Men han får skoskav av de nya löparskorna. Och det blir sydafrikan MacArthur som spränger målsnöret på 2:36,58. Alldeles utpumpad i värmen. Det som gjorde störst intryck, det var ju maratonloppet. Det tyckte jag var väldigt spännande.
Och jag kommer ihåg efter det så åkte vi ner till Sofiero, vårt landställe utanför Helsingborg. Och då ordnade jag ett maratonlopp för mig själv. Jag var enda deltagande. Men jag fick en krans och det var mycket högtidligt. Det kommer jag ihåg. En vårsöndag 1914 ute i Enskede och en sotkompost som vänds. Än vet de inte att det kommer att vara krig i världen innan grönkålen har skördats. Koloniträdgården är ett slags hälsans och flitens förorter. Dit man tar sig från hyreskaserner och spiserum och gräver och krattar och vattnar och hälsar på söndagsgrannarna. Och vilket uppsving det blir sen, när kriget kommer, man varken kan få tag på kaffe eller potatis. Då blir det cikoria bredvid hallonbuskarna i trädgårdslandet. Cikoria med rötter som kan rostas till kaffesurrogat. Så är det här med skärgårdssomrar. Alla båtarna som stått och stampat vid kaj i Stockholm, tills ångan tagit dem med sig ut mot Dalarö och Utö och allt vad skärgårdsbryggor heter. Och det var den stora saken när man gick ner till bryggan. Det var ju liksom den stora högtiden på den här sommarvistelsen. Varje vecka så vandrade man ner då alla stod samlade och väntade på när ångbåten skulle komma. Och sen kom de då i land och bar i land saker och sen så vandrade man upp. Det här var liksom en ceremoni som utvecklades då varje gång. Här står han i kortbyxor och med sjömanskrage. Den blivande professorn i statskunskap och vill att morfar ska beundra hans nya segelbåt. Morfar, som heter Hjalmar Branting och är statsminister. Så minns jag ju också naturligtvis när vi vandrade ner till bryggan eller kom ner på bryggan och gick ner i den här båten. Det var alltså Anna Branting och Hjalmar Branting och det var min mor och far som for ut i den här båten och gjorde en liten rundtur. En sommaridyll. En söndag 1920. Inte långt från Vaxholm. Demonstrationståg, det är ett ord som är ungefär lika gammalt som 1900-talet. Ett folkrörelseord. Arbetarna på första maj och så nykterhetsfolket på marsch för att Sverige ska sluta supa. Humanitet, nykterhet och kärlek, det är slagorden. Och det är alldeles vanliga människor som gått samman. Utan att någon skrivit om det på näsan. Det är ett demokratiskt genombrott. Sverige hade fått spritransonering med motbok 1919. Men det fanns de som inte nöjde sig med det, utan krävde förbud. Så blev det folkomröstning. Ja eller nej till ett spritförbud. Och en valrörelse som var påhittig och drog mycket bensin. Omröstningen hölls den 27 augusti 1922 och valvakan filmades. Kvinnorna ville ha förbud, men inte männen. Med minsta möjliga marginal, 51% mot 49, bestämde sig Sverige för att sprit inte skulle förbjudas. Det var en rysare. Idrotten har blivit folkrörelse den också. Och lite motion får de ju. Också de som tagit på sig överrocken och traskar omkring runt spåret.
Fast alldeles ofarligt är det inte. När man är liten och kommer i vägen. På Göta kanal är det lite lugnare. Man behöver inte ens plocka upp kikaren ur fodralet. De kanske aldrig reste med kanalbåt förbi Motala och Vadstena. Carl Fridolf Lidén och hans fästmö. Men man kan mycket väl föreställa sig dem i matsalen på Pallas. Åtminstone om det var dans ombord. Vad som betydde mycket för oss när vi blev förälskade i varandra, det var dansen. Vi har älskat att dansa. Och jag har min hustrus brev, föräktenskapliga brev liggande här. Jag ser i en gyllene ask. Kan jag försvinna ett ögonblick och hämta asken? Jag gör det. Det är det här de berättar om. Breven i den gyllene asken. Om lördagskvällar på Rich. Lunchdanser i Grand Hotels vinterträdgård. Och den dansante gamle guldsmeden K. Andersson. Och så champagne på Rosenbad. Vi möts i vinterträdgården, min älskare, hade de skrivit. Och där dansade de i timmar till Diktepås orkester. Och det är så länge sedan, och ändå så nära. Och allt förvarat och nästan sönderläst. Inuti Carl Fridolf Lidéns gyllene ask. Och det här var det glada 20-talet? Ja, det kan vi säga att det var, ja. Det kan vi säga. Det glada 20-talet ute vid Stäket. Elegantare husbåtsägare, originellare husbåt får man leta efter. Ja, det väckte alltid en viss uppståndelse. Det stod alltid folk på kajerna och tittade. Och det kunde ju i och för sig kanske vara lite besvärande ibland. För man satt på det övre däck och det stod folk och tittade alltid. Så, för mig gjorde det väl ingenting, men jag tror ibland att det kunde vara lite jobbigt för mina föräldrar. Minns du pigan? Ja då, hon heter Ella och jag älskade henne. Hon var en sån här barnkär, trevlig ung flicka. Kommer jag mycket väl ihåg. Duktig var hon också. En piga som kostar mycket. Och en 9-årig blivande arkitekt längst fram på övre däck. Det är som på film. I det stod dike här baken när de grävde där husen nu står. Där slogs de jädra på, vet du, gubbarnas skjorte vita var alldeles blodiga. Och det var min pappa med på. För han fick sin bror ifrån Skellefteå, han kom upp. Så när de hade festat lite grann så sa den där Skellefteåbon: nu Hjalmar, nu jävlar ska vi hit ner i gruvan, in i dike här. Vi ska slåss till skjortorna är blodiga. Och det gjorde de. Thank you.
Jag började tidigt att gå på konserterna, de stora konserterna. Och jag minns en gång, då spelade Beethovens violinkonsert. Och jag gick ifrån konserthuset, gick jag till fots ganska lång sträcka till jag kom till min buss där. Och då gick jag, jag tyckte inte jag gick, utan jag tyckte jag svävade fram. Det var första gången jag hörde denna violinkonsert där. Den kan se ut nästan hur som helst, en dansbana. Och är det tidigt 30-tal kan det till och med finnas kavaljerer i basker av andra strandplagg. Vid den här tiden har Gröna Lund växt stort och spännande. Och när man krockat och förnöjt sig kan man gå hem och lyssna på grammofontimmen i radio. Och vi hade såna där. Min man, han gjorde själv. Vad kallades det där? Det hade en sån där en liten... Kristall? Ja, kristallabrat var det. Och det gjorde han i en cigarrlåda. Men sen så köpte vi ju riktigt, för det kom ju apparater. Ja, vi lyssnade på allting då. Och bland idoler så skulle det vara, så var det Sven-Olof Sandberg. Det var ju riktigt smurt då. Honom tyckte vi mycket om. Snön blänkar vid över skogar och fjärd i en trollvande sovande värld. Och i en gnistrande sill. Med overturen till Väderlappen slutade radioorkestern sin konsert. Dirigent var Nils Grevelius. Klockan är på slaget 11 och vi önskar er godnatt och sov gott. Att ha lagstadgad semester var inte att tänka på före 30-talet. Man kunde kanske få ledigt någon dag kring midsommar. Mer var det inte. Men hur man använde de dyrbara lediga dagarna, det bestämde var och en. Det var, det började med semestern då. Så, vi fick 3 dagar. Ja. Men sen ökade så stack det hit. Rätt så mycket. Semester, då var jag ute och cykla. Oj, oj, oj. Jag räknade på en gång. Jag cyklade till arbetet. Jag hade 18 kilometer till jobbet. Jag hade cyklat jorden runt 18 varv. Det tyckte jag mycket på sommarsemestern. Mm.
De som var ute och cyklade och inte visste hur de skulle övernatta kunde få tips på en sån här campingutställning. Men 1938, när den första lagstadgade semestern kom, med två lediga veckor, då var politikerna oerhört ängsliga för att svenska folket bara skulle slösa och slarva bort ledigheten. Den nya semesterlagen kommer att beröra inemot 1 miljon anställda som får att lösa problemet hur de och deras familjer ska på billigaste men samtidigt bästa och effektivaste sättet utnyttja ledigheten. Planlägg er semester i tid. Se till att den blir er till bästa möjliga rekreation. Samt för dem av er som har tillfälle att företaga resor, även en utvidgad kännedom om mitt eget land och folk. Hela dagen jag står vid ett löpande band i hetsigt ackord och monterar. Men måsarna skriver över saltpudrad strand och solstrålar slek mig generar. När ute går sommaren 1938, just när semesterlagen träder i kraft, sjunger Sven-Olof Sandberg in slagen "Nu har jag kastat min blå och vår." Egentligen är det början av en ny tideräkning. Fritidens år noll. Men hej, jag drar av mig min blå overall. Nu har jag fått min semester. Och just denna dag är mitt arbetesmål. Hos Junichers vindar jag gäster. Smekande, lekande dyningar gå. Vagga en mig. Men verkligheten kommer att krångla till det. Det som var tänkt att bli 2 veckors semester blir beredskap istället. 6 år mellan 1939 och 1945. Då det inte finns vare sig bensin till privatbilarna eller nya däck till alla cyklar. Det här skulle ju ha varit det perfekta semestermålet annars. En sommaräng i Klarälven. Nu blir det fältfilmbussen som skramlar hit ner och börjar bulla upp för kvällens föreställning. Det är tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria. Ni kan inte låta bli med all er energi. Och swing it, maestren, swing it. Det är tidens egen sång. Allesammans på en gång. Kan du se mig i ögonen och säga jag stannar hos dig? Ja, jag stannar hos dig. Ja, då är jag lugn. Dig litar jag ju alltid på. Och jag bryr mig inte om resten. Jag ber dig bara om en sak. Minns vi har sagt. Vad som än händer. Jag älskar dig. Jag älskar dig, älskar dig. Vad bryr jag mig då om vad som händer? Jag har ju dig. Ingenting kan skilja oss åt. Folk gick ju väldigt mycket på bio. Men vad jag särskilt kommer ihåg, under kriget, då körde vi här i Vårgårda en Elva Persson-film. Jag minns nu inte vilket. Vi hade 2 föreställningar på torsdag, 3 på lördag och 4 på söndag. Ändå gick folk här och väntade på extra föreställningar 22:30 och 00:30 på natten. Det fanns inte kaffe uppe och det var mitt i vintern och kallt var det. Det märks sig att tiden är krigisk och krass. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. De bomber som finns här är gjorda av glass. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Ja, världen den röstar på 1000 sätt. Men här röstar världen som människan blir mätt. Av alla de slagen är det nummer 1. Hos Kalle, vilket Kalle? Jo, Kalle, vilket Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången. Sommaren och hösten 1942 sätter han 10 världsrekord.
Inte undra på att det är fullsatt överallt där han springer. Som i Göteborg den här söndagen i september. Sven Jerring var i sitt esse när Gunnar Hägg sprang. Det gjorde sitt till för att Sverige skulle bli friidrottstokigt. Och där står nu löparna färdiga och väntar på startskottet som smäller. Nu! Och så rusar det iväg. 13 varv runt Slottsskogsvallen en kylig eftermiddag med höstlöv dansande på banan. 5000 meter. Och 15 000 på läktarna som aldrig kommer att glömma att de var med när en människa för första gången sprang halvmilen under 14 minuter. Publikens vilda jubel. Det verkar som han stenade något mitt och bort i långsidan. Han bryr sig inte om att se bakåt. Det behöver han ju heller inte göra. Nu har han bara 125 meter kvar. Jag ropar högt nu när han är i mål och då kan jag titta på egen klocka. 2, 3, det blir nytt världsrekord. Han är i mål nu! Världsrekord, världsrekord. En lång, smal pojke i blå overall pissas av kraftiga armar. Tredubbla världsrekordinnehavaren. Samma höst, fast lite senare, i själva lingontiden. Det är ransonering på det mesta. Så lite lingon är inte så dumt. Och så får man lite kollektivt äventyr på köpet. En sån här fin eftermiddag i solen. Ett stadshotell i Karlstad, fast det kunde lika gärna vara Hudiksvall eller Askersund. Stadshotellen är en värld för sig. En handelsresandernas och ungkarnas tillflyktsort. Med vita dukar, rutinerade servitriser och matfält. Inga snapsar och ingen konjak utan mat. 2 vita och en brun kan man få om man tar in pyttipanna. Och kanske en lättkrog ovanpå. Det var inte något... Ja, det hade varit dans ibland på lördagskvällarna. Annars var det ganska enkelt där inne. Man fick sina nubbar och det livade upp. Ja. Någonstans på vägen mellan det gamla Sverige med snö på hattarna och det nya som skaffar sig motorsåg och lättviktare dyker det upp en underhållare som får järnspisarna att nynna med. Jag har smurit blonda Anna, evig kärlek, evig tro, medan lägerelden falnat in vid å. Jag har spelat för det kära där som Norrsjöns flammor gå, över sätrarna vid Östervåla fjäll. Jag har slumrat i min far... Låne Snoda slog igenom 1951 och låg i Gräsberget, Svartnes. Det var januari månad han slog igenom och det minns jag så väl. Jag trodde aldrig att applåderna skulle sluta i radion. Det var då han var på karusellen. Jag ska drömma, jag ska älska, jag ska sjunga om jag vill, medan månen över moarna går vall. Hadderian, haddera, hadderian, haddera, medan månen över moarna går vall. Om någonting är svensk lördagskväll så är det Folkets park. Från början hade folkparkerna varit arbetarrörelsens fristad och nöjestempel.
På 30-talet byggdes dansbanorna. Och så kom det tivoli och spelhallar. Folkhemmet utan Folkets park. Det går inte att tänka sig. Och alla har de uppträtt här. Alla de älskade underhållarna och sångarna. Hobby är ett 1900-talsord. Att samla eller bygga i balsaträ och japanpapper och putsa och saponlacka. Att aldrig bara slå ihjäl tiden. Och kanske vara DX-are. Lyssna på kortvåg och skriva till de stationer man får in. Och få kort därifrån som bekräftelse på att man lyssnat. Här får vi Finland. Vi brukar ligga död vid den här tiden normalt sett. Men vi fortsätter ner till Pakistan. Här har vi Pakistan. Det här är alltså en sådan hobby att också pappa kan vara med. Ja, det kan han vara. Det går bra. Det är en ypplig familjehobby. Så att både barn och vuxna kan vara med där. Vad är det som du finner så fascinerande i den här hobbyn? Jag har lärt mig språket. Jag har fått veta lite om länderna. Och så har jag fått brevkamrater i främmande länder. Håller man på med sånt idag också? Jag vet väl knappt någon. Jo, min bror lite grann. Men när mina barn frågade vad DX-ning var fick jag försöka göra en lång utredning. Och jag tror att de skulle icke ha tålamod att sitta och lyssna. Det skapade, som jag tyckte i alla fall, någon gemenskap för oss allihopa. När man såg hur den där väggen blev fullare och fullare. Jag var i restaurangen Rish. Och det var i vinter. Och jag tar min pälsmantel från garderoben. Då kom Jussi Björling med en man från restaurang. Och jag hälsar honom. God dag, Jussi, eller så har jag sagt. Då sade han till mig, från var kommer du? Jag kommer från Wien. Då fang han i garderoben att sjunga. Wien, Wien, nur du allein, soll stets die Stadt meiner Träume sein. Und die ganze Restauranten stand auf und hat huldigt Jussi Björling. Das war eine interessante Sache. Det fanns en tid när man åkte omkring ungefär som på Orientexpressen, också mellan Stockholm och Alvesta. Så här beskriver SJ sig självt 1956 i en reklamfilm. Med färger som tagit lite stryk, men som samtidigt ger känslan en genväg in i 50-talet.
Det är bekvämlighet det handlar om. Nu när konkurrensen om semesterfirarna börjar hårdna på allvar. Charterflyget kom igång på 50-talet och allt fler skaffar sig 8 mm kameror. En av de första flygningarna till Mallorca filmade av Konrad Yvdal i Bengtsfors. ...1950 hade 500 svenskar tagit sig till Mallorca. 12 år senare skulle det vara 40 000. Sololja var ingen storsäljare i Sverige. Från charterplanen började trängas på Bromma och Arlanda. Och guiderna fick hänga med på utflykterna och lära ut vad sangria var. Början av 60-talet, det kan man se på bilarna. Och på tälten och campingutrustningen. ...50-talet hade varit ett fint årtionde för bilförsäljarna. Personbilsbeståndet hade femdubblats. Det är inte så märkvärdigt längre att ha bil. Fast bilar dras till bilar, det är alldeles tydligt. Har man problem så finns ju Sigge Hammarlund. Fru Gullan i Asmundstorp har för vana att alltid dubbeltrampa när hon växlar ner. Men hennes man har förbjudit henne att göra det för han säger att det förstör växellådan. Nu ber hon mig slita tvisten mellan de äkta makarna. Och då får jag tala om att fru Gullan hade rätt, för att det är mycket nyttigare att dubbeltrampa en bil än att inte göra det. Det sliter mindre på kopplingen, på axlar och även på motor. Och så ska vi spela en skiva för fru Gullan. Want your kiss, cause just can't miss the good luck charm like you. Come on and be my little good luck charm. För de som inte nöjer sig med uppblåsbara gummimadrasser och Elvis Presley finns det annat att titta på borta vid kiosken. Ett lite fyrkantigt tittskåp som totalt kommer att revolutionera svenskarnas fritidsvanor. En och en halv timmars bilresa från Reykjavik på sydkusten ligger staden Grindavik. Där det blev 1 september något av en nationaldag. Man hissade allmänt den isländska flaggan på båtarna och det var överhuvudtaget en rätt egendomlig stämning där nere. Vi gick omkring och intervjuade fiskarna. Man så tar jag av den. Ja, och här står jag i min nakenhet. Så här ser Oskarsson ut naken. Är jag inte naken så är det därför att ni inte vill se. Jag är förvånad. Det är väl för ett nöjes skull man hör på tv. Jag är ursinnig. Vad har man att göra med att en karl klär av sig naken med tv? Det är ju fantastiskt, vet jag. Jag bor på Sturegatan så det är lite mening med vad jag säger. De ska på möte. Symöte i missionskyrkan. Det är inte alla öar som har missionsbåtar. Men det har Styrsö.
Frikyrkligheten som folkrörelse är äldre än både nykterhetsrörelsen och arbetarrörelsen. Bibeltroheten och sångerna fick människor att söka sig till missionshus och tältkyrkor. Guds nådegåvor delas ut till den som inte har. Det njuter frukten ifrån Kanans land. Från helgedomen oljan flyter ut i tomma kar. Och elden sätter hjärtarna i den här boken finns det bara en mening. Ja. Halleluja. Halleluja. Och det är den meningen som idag vill följa. 39, 3, 9. Nummer 6. Enkel sexa. Det är lite tempel över det här också. Lite bön om tur, om inte annat. 87. 8. 7. Bingo är ett nytt ord. Ett 60-talsord. Och svenskan är på väg att bli Europamästare i spel och dobbel. 75. 7. Och har man tur, så har man. Jag tänkte att den där fisken ska upp. Och fick den, men det trodde jag aldrig, för när han kom upp förstås så... Där. Ja, det var någonting hemskt i vatten. Det var alldeles någonting enastående. Det var det värsta jag sett. Så han, ja, då var han alldeles som han skulle vara det. Bara värvde. Och då slog jag en skallen. Och så var jag hemma, men jag tänkte hur ska jag kunna bära hem en det. Men jag klarade upp det. För jag har burit hem så mycket ljus förut. Så jag orkar med en. Men att det skulle finnas sån stor gäst, det kunde jag aldrig i världen tro. Så mycket som man har metat och folk, andra som har metat. Och aldrig fått någon sån där gäst. Vad vore fritiden utan fiske? Utan flöte och fluga och spö och hov och alla de orimliga förväntningar som ett vatten väcker. Fiske. En århundrades oöverträffade skola i tålamod. Själva resandet som tidsfördriv. Att inte vara bund. Att bara ge sig iväg och se autostradakilometrarna krympa i backspegeln. Eller känna tågmilen rulla undan. Länge var det liftning som gällde. Sen blev det tågluftning. Med eller utan sällskap. Ska en tjej åka ensam? Det tror jag nog egentligen inte, men jag tänker sätta knut och mörka glasögon på mig. Jag tror aldrig jag har känt mig så fri någon gång hela livet som under de här veckorna tågluffade. Vi kunde stå på morgonen på station och bestämma, ska vi åka till Wien direkt eller ska vi stanna till i Hamburg eller hur ska vi göra? Och så tittar man på avgångstiderna, nej, ska vi till Wien då får vi vänta 4 timmar, vi tar Hamburg. Ja, där borta står tåget, nu sticker vi.
På Greta Garbos och Ivar Krygers tid reste man med Kungsholm eller Ile de France, åt vid kaptenens bord och spelade shuffleboard på övre däck. Vem kunde tänka sig att en 50 år senare skulle gå gungande stormarknader över Ålands hav? Tio miljoner resor bara på ett år. Ett 24 timmar långt äventyr. Med dansskor och hytt med överslav och ett blåsigt däck. Och utanför flyttar sig Stockholms skärgård, långsamt och drömmande ur vägen. Ja, är den det? Utnyttjar vi vår fritid på bästa sätt? Vad har ni för er? Är ni ute och går i naturen? Eller stannar ni i stan och går på bio? Drar ni en mer eller mindre stilla spader på kvällskröken? Sitter ni hemma och fördjupar er i er favoritförfattare? Eller sitter ni ute och jag bara sitter? Sysslar ni med fotografering på lediga stunder? Pysslar ni med en eventuell kolonistuga? På 30-talet hörde SF-journalen till dem som hade bekymmer med semestern och ledigheten. Vad gjorde folk på fritiden? Förverkligade de sig själva? Eller lät de bara tiden gå? Cyklar ni land och rike runt? Svingar ni ett spinnspö i forsarna? –60 år senare väljer 14 000 semesterfirare bort stranden och vattnet på sommarstugan en solig dag i augusti. –Hur bär man sig åt för att komma först i kön? –Man kommer hit tidigt på morgonen. –När då? –Ja, 10-6. Det tar i alla fall 2 timmar kö innan du är inne. Ja, det kanske det. Det är värt det ändå? Ja, det är värt det ändå. Jag handlar för nästan 3000. Och hur mycket hade du planerat att handla för? Hälften. Kanske. Jag får nog själv när jag kommer hem. För de som inte tycker om att stiga upp tidigt på morgnarna och köa finns det alltid en järnvägsstation i Småland där man kan gå av och dricka en öl eller två. Det är trevlig stämning. Alla är så trevliga alltså här. Det är inte som där vi kommer ifrån, måste jag säga. Är de inte trevliga? Ja, det finns mycket tråkiga folk där som bara vill slåss. Och så äventyret, som den yttersta friheten, en sanslös ansträngning eller en volt som sätter tryggheten ur spel. Det är spänning, frihetskänsla, ja, det är härliga saker. Lanzarote nere på vänster sida och har ungefär 20 minuter kvar till landning. Men jag vill ändå önska er en riktigt god jul och för er som stannar lite längre också ett riktigt gott nytt år. 15 julen är som vi är där nere och det finns inga alternativ till det. För 100 år sedan arbetade människor nästan hälften av den tid då de inte sov. Numera är det mindre än en femtedel av en vanlig svensk löntagars vakna liv som används till arbete. Mindre än en femtedel. Resten har blivit fritid. Påtvingad eller efterlängtad. Och för att tina upp.
Ja, det är ju för det första det här. Vi bor ju på ett ställe där det ska inte bo folk där. Du kommer från Östersund? Ja, visst. Och det är ju... Jag har inte haft sommar på... Jag minns inte. Ni kommer inte att sakna tomten och den svenska granen och allt som hör till? Nej. Ja, men julgran har vi med oss. Har ni julgran? Ja, vi har en liten den. Som pingla. Ja. Visst. Det var en gång en tid och ett land där ingen for till Kanarieöarna och där Gud alltid tog hand om några timmar av en kort fritid, jul eller inte. Men någonstans mellan då och nu har själarna fått annat för sig. Bara minnet håller greppet om en brusande orgel och svåra, gåtfulla ord.